Och varsågod. Men vad är det här? Men det här, nu gör vi ju själva introfilmen. Vi behöver en ordentlig sån introfilm så drar igång så folk känner, oh, nu börjar, nu är det gala. Det är ett ganska stift gäng. Ja, men snälla, jag vet. Vi behöver ha en ordentlig sån, tjoff. Okej, så kör. Mm-hmm. Vadå, och det ska jag bara stå här? Ja, men alltså sen, ja, vi kommer ha lite sponsorer också. Så att mm-hmm. dina kläder är från H&M, kan vi fixa till kläderna lite här bara? Så vi kan fixa lite mer. Så, jag får passa på att spruta på dig lite YSL. Lite lukta gott så som vi har fått. Och sen så ska vi ha lite hårspray. Kan vi få lite hårspray också så att det blir lite. Och det är Kerastas förstår du. Så det är fina grejer. Sen så bara en sista slutputs här. Och det är L'Oréal Paris som bjuder på den. Okej, okay, men då kan du göra din grej bara så kör vi. Dansa okay. Nu bara full dans och på med ljuset. Nu kör vi och musiken och kör. Bryt. Alltså det är 20-årsjubileum. Vi måste liksom ha någonting. Åh! Måste vara mer liksom. Okej, jag hör. Vad tror du om lite snygga killar? Nej, vadå? Är killar inne igen? Nej, no offense alltså killar. Men det känns B. Jag tycker det känns fattigt. Fattigt? Ja, men... Okej, kan vi få in champagnen? Ja. In med champagnen. Det kan jag tänka mig. Ja, det här är jättegott. Men vet du vad? Det här kommer inte break the internet. Okej, okay. I hear ya. Så där, då har vi en katt hörni. Då kör vi. Vi behöver lite solglasögon här från Synsam också. Så, okej, bra. Om du backar upp lite också. Okej, hörni, då kör vi. Lamporna på, musiken, dansa. Bara över kroppen tusan. Okej, nu kör vi. Okej. Bryt. Nu bara kör vi Elgalan. Vi bara kör nu. Bra. Okej. Där har vi hörni. Rulla galan, då kör vi galan. Bra.